Zadnja v vrsti odstopov sta bila odstopa vodje Švedske akademije Sare Danius in članice akademije pisateljice Katarine Frostenson. Njenega soproga Jeana-Clauda Arnauda je namreč 18 žensk obtožilo spolnega nadlegovanja. Švedska akademija pa po mnenju nekaterih njenih članov ni storila dovolj, da bi primer raziskala. Del članov je želel izključiti Frostensonovo, a njihova prizadevanja niso bila uspešna. Vi var 6 personer på den linjen mot 8 som anser att hon ska vara kvar, bör vara kvar, att detta är ett för hårt tillvägagångssätt. Men jag anser att en advokatutredning har visat sådana grava försyndelser när det gäller skvaller eller läckor kring Nobelpriskandidater och när det gäller brott mot alla jävsregler att ta emot pengar i kulturforum. Po neuspešnem poskusu izključitve Frostensonove so minuli teden odstopili že 3 člani akademije, tako da v ugledni ustanovi trenutno deluje le še 11 od 18 članov. V švedski javnosti je zato vse glasnejše vprašanje, če lahko ustanova, ki podeljuje Nobelove nagrade, v tem stanju sploh še deluje. Just nu är det ju väldigt allvarligt eftersom man inte vet om man kommer att bli beslutsfähig, om det kommer att finnas tillräckligt många medlemmar för att överhuvudtaget kunna fatta några beslut. Om man kan dela ut Nobelpriset, om man kan välja nya medlemmar. Så att just nu är det ett mycket, mycket kritiskt läge. Aldrig varit ett så kritiskt tidigare. Vodenje Švedske akademije je začasno prevzel Andres Olsson. Zadnjo besedo o statutu in prihodnosti ustanove pa bo imel njen patron, švedski kralj Karel XVI Gustav. Jag ser på att det här ska kunna lösa sig på bästa sätt för akademins framtida verksamhet. För det är en otroligt viktig institution i Sverige och för kulturen och för framförallt för Nobelprisets utdelande och så vidare. Så jag tycker vi ska försöka lösa det här på bästa sätt för alla parter. Men okej, det är en svår situation som vi har hamnat i, men jag tror att det finns möjligheter och man måste jobba på det på lite sikt. Det kanske inte kan hända över dagen. Jean-Claude Arnaudu, ki odločno zavrača vse obtožbe o spolnem nadlegovanju, še očitajo, da je razkrival imena dobitnikov Nobelove nagrade za književnost.